Och då så kör vi de LP-skivorna i min samling som jag tycker bäst om på C. Ska vi se här. C som i C. Okej, Caramba. Den här albumet kom ut 81 eller 82. Och jag har gjort en video om den innan på YouTube. Det är Mikael Bertretov och Ted Gärdestad som gjorde den. Jätterolig, bra skiva så. Fast den är inte särskilt seriös utan den är väldigt så komisk kan jag väl säga. Så det är väl lite sån här bara för skojs skull. Inte särskilt seriöst då. Sen har vi den här, Carola, Främling, som är en klassiker i många hem tror jag. Den har sålts i många, jättemånga exemplar. En grej som är intressant är att nästan alla låtar på albumet är faktiskt covers. Ja, det är i stort sett bara Främling och någon mer låt som är original så att säga. Och jag kan tänkte skulle prata om det. Bland annat Främling då är det ju Lasse Holm och de då som har gjort. Men sen har vi också andra låten Säg mig vad det står. Är gjord av Anita Meyer och även Benjamin är också en Anita Meyer-låt. Så de blev väl inte hitlåtar kanske. Sen var det någon som nog var original tror jag. Sen Gloria. Den är ju från början gjord av Umberto Tossi. Som gjorde till Cento. Sen har vi någon engelsk, You bring out the best in me. Som var Jigsaw, Mickey. Där finns själva originalet på den hette från början Kitty och gjordes av en grupp som heter Racy. Men under titeln Mickey så var det istället Tony Basil som gjorde den. Så att det är lite sådär. Sen har vi vad har vi mer? Jo. Visa lite mänsklighet. Gjordes av Sheena Astor från början. 14 maj gjordes av DJ. Du försvinner i natten gjordes av Leo Sayer. Så att ja, som ni hör, det är jättemånga låtar som är ja, gjorda av andra. Och jag har även inkluderat hennes andra platta här också för att jag tycker att den är så bra. Så att Carola är det två plattor med. Jag menar, största hitten här är ju Tommy tycker om mig. Men jag gillar även Tokyo bland annat. Och ja, jag har funnit mig själv. Det regnar i Stockholm och ja, en massa andra. Jag tycker att det är en jämn platta med bra låtar så. Och det är Carola. Sen har vi en grupp som heter Carpenters. Jag ska bara så. Sen har vi ja, Carpenters då. Och denna blev ju ganska känd. Den här plattan heter jag Close to You. Vi har bland annat We Only Just Begun som har varit med i en film som heter 1408 som är en Stephen King berättelse så och lite så men jag tycker att de andra låtarna är också bra på den här plattan även om We Only Just Begun är den mest kända tror jag av dem. Sen har vi The Cars, Heartbeat City. Då har vi ju topplåtar som Drive till exempel. Och lite så. Väldigt bra skiva så. Står inte titlarna här överhuvudtaget på. Där. Lite märkligt så men så är det.
Men som sagt, mycket bra platta ändå. Så, jag tror att den ska vara så. Ah, ja, skitsamma. Sen har vi The Cars Greatest Hits. Men det är låtar som inte är med på Heartbeat City. Ja, bra topplåtar där. Just What I Need och ja, en massa andra. Så någon låt tror jag gjorde Snowball som singel också, så att ja, det är liksom ja, det var låtar rakt igenom på den, tycker jag. Sen har vi Cat Stevens, tillfället till och med, kom 1970. Man har bland annat Wild World har den, och det, men också Father and Son och lite så. Jag gillar en låt som heter Sad Lisa. Den är riktigt, riktigt sorglig, den låten. Det här är också en, först en Mobile Fidelity pressing. Och det är riktigt, riktigt bra ljud på den här skivan. Och det tycker jag om. Vi har ju Where Do The Children Play. Första är också jättebra. Så Hard-Headed Woman och en massa andra. Så det är mycket bra platta, tycker jag. Absolut värd att köpa om ni hittar den. En samlingsskiva med Cat Stevens. En del låtar som inte är med på Tifor Till Man har vi här. Plus några som är med på den. Jag menar Morning Has Broken och Moon Shadow och Can't Keep It In och ja, en massa andra, ja, riktigt bra titlar. Så den är absolut köpad, denna också, kan jag säga. Sen har vi nej, förresten, den var i fel ordning. Ah, ja, okej. CC Catch, en tysk som gjorde lite så här synthpop. Just detta albumet Catch the Catch, vilket är det första, består av nästan bara maxi-versioner faktiskt av låtar, vilket är lite märkligt, för att normalt så brukar de ju göra så att först kommer de ut med ett album med korta låtar och sen en maxi, men på den här så var det alltså bara maxi-versioner först liksom. Lite märkligt så. Men det är väldigt bra musik. Det finns, den här finns även i en tysk version. Men på den då är katten på framsidan och denna bilden på baksidan istället, så är det lite, ja, lite annat där. Sen hennes andra platta då, Welcome to the Heartbreak Hotel. Också väldigt bra. Väldigt bra låtar på den också. Inga maxi-versioner på den dock. Så jag tror inte att det var några låtar från detta albumet som låg på listan i och för sig, men nej, men alltså det är ändå bra platta. Så. Sen har vi en grupp som heter Seron. Och det är Supernature heter skivan. Och det är lite disco, kan jag väl säga. Disco så. Ganska långa låtar. Supernature är typ 10 minuter lång. Och så. Så att ja, men det var sånt som var inne på 70-talet och disco så här, så att ja, det är inte så konstigt. Men det är ändå bra, det är bra platt om man gillar disco och så. Dansa kanske. Sen har vi en skiva med Cher som heter Heart of Stone. också väldigt bra, ja. Vi har If I Could Turn Back Time, Just Like Jesse James till exempel här på den här skivan. Och
Det är ju bra låtar så att ja. Absolut lyssningsvärd. Sen har vi Chicago. Som på den här skivan hette Chicago Transit Authority. Men det är ändå Chicago. Så. Dubbelalbum. Kändaste låten från denna skivan heter I'm a Man. Och är typ 7 minuter lång. Många av låtarna här är väldigt långa. Det finns några som är typ 11 minuter långa. Men det är ändå bra musik. Det gör ju inte så mycket att det är långa. Så. Vi har Question 67 and 68. Också populär. Vi har Listen och vi har Poem 68. Does anybody really know what time it is? Också sån låt som det blir poppis. Det är lite så här jazzig skiva är det faktiskt. Så det är inte så mycket rock, det är mera jazz skulle jag vilja kalla det för den här skivan. Men det är väldigt bra gjort så att jag hade tur att hitta den här faktiskt jättebilligt, men normalt sett så brukar den kosta rätt mycket så att där hade jag lite tur och köpte den för 40 kronor. Så, annars så kan den garanterat gå för över 200. Så, ja. Sen har vi Chips, som var Kikki Danielsson och hon, vad heter hon? Elisabeth Andreasson. Den här kom ut då när de var med i Melodifestivalen med Dag efter dag och den är ju med på den också. Men det är också den här låten med Good Morning som de också var God Morgon som de också var med på Melodifestivalen på. Dock inte samma år då givetvis men så det är ju bra platta. Dag efter dag är med både på svenska och engelska dessutom på den här så att ja, det är lite så. Men ja, det är coolt så. Chris Andrews, han som gjorde Yesterday Man och Pretty Belinda. Och det här är då en hitsamling med hans absolut största hit så. Jag gillar de flesta av låtarna i alla fall så det är liksom ja. Det är bara låtar rakt igenom så. Sen har vi en artist som heter Christer Berg. Och där har jag jättemånga skivor med honom så, men jag har valt ut två stycken som jag gillar extra mycket. Bägge är från 80-talet. Då har vi The Gateway. Har vi sådana hits som Don't Pay the Ferryman till exempel. Living on the Island. Vi har Borderline. Where Peaceful Waters Flow. Riktig dramatisk musik på det här albumet faktiskt. Jättebra så. Jag har spelat det supermycket så att det knastrar lite som man, ja, i alla fall. Och den andra skivan var uppföljaren till The Getaway. Bägge kom då i början av 80-talet så. På den här är ju den största hitten High on Emotion. Men, och de andra låtarna tror jag inte låg på hitlistan men det är ändå jättebra låtar som The Head and the Heart till exempel The Ecstasy of Light Taken Up to the Top och The Son of a Gun och en massa andra Men on the Line som skivan heter också. Mycket bra platta så. Nu har vi Chris Farlow.
Det är en hitplatta. Det är många covers på den här. En del Jagger-låtar som Satisfaction till exempel. Och Paint It Black och Out of Time och ja, en massa andra saker så. Men det är ändå bra musik. Även om det är covers på den här. Jag gillar de flesta versionerna av låtarna så att jag är nöjd så. Sen har vi Chris Rea. Kostade 39,50 när jag köpte den. Och största hiten han hade heter I Can Hear Your Heartbeat. Och den är ju med på den här skivan då. Men det är lite så här, lite soft, lite, ja, vad ska man kalla det för, soft pop typ. Candles är också en väldigt bra låt. Men jag gillar de andra låtarna också givetvis. Men favoritlåtarna är ju nog de då tror jag. Så nej, men det är också en bra skiva. Christer Björkman. Alias Slagerkungen. Fast detta var ju innan dess. Han var ju med på Melodifestivalen med den här låten Imorgon är en annan dag. Och det var 1992. Den låten skrevs av Niklas Strömstedt faktiskt. Och Niklas Strömstedt har skrivit de flesta låtarna på den här skivan. Och jag gillar Niklas Strömstedt och så. Ja, det finns andra låtar som han inte har gjort också, men i alla fall. Den kostade faktiskt 89 på Lens när jag köpte den 92. Så. Här finns en fransk version av Imorgon är en annan dag som sista spår. Ja, nej, men det är en av de sista skivorna jag köpte då på 90-talet faktiskt. Så. Men ja, jag tycker det är rätt bra musik även om det, ja, det är ju lite dansband, men det är ju chips också, så att jag menar, det är ju liksom inget, ja, så, men nej, men det är bra skiva, absolut. Sen har vi Chuck Berry, en dubbelalbum med hans bästa låtar så. Greatest Hits, så, mycket bra rock där. Vissa av de här låtarna gjorde ju Beatles också. Wall Over Beethoven till exempel gjorde de en cover på lite andra. Rock and roll music och lite andra saker så. Så att. Men det här är ju. Det är ju riktig rock. Alltså riktigt raka rör vi pratar om här på den här skivan. Så att. Det är bara att vrida upp volymen och digga ner liksom. Så att det är ju. Det är nice. Det är fett nice. Sen har vi The Clash. Sen har vi The Clash, Combat Rock. Inte deras första platta. Jag tror att denna var tredje eller fjärde kanske. Men den har bra musik. Jag menar, Should I Stay or Should I Go, Straight to Hell, bara för att nämna några till exempel. Straight to Hell har ju varit med i en remixad version av en som heter Mia också i en film. Så att den har ju fick väl lite resonans där på början av 2010-talet tror jag. Så. Sen har vi två skivor med Climby Fisher. Han var en sån som gjorde typ bara två skivor och sen försvann han. Men det är ändå väldigt bra låtar på den. På dem. Love Changes Everything. Det var en av hans största hittar. Rise to the Occasion. Också en väldigt stor hit. Inte så stora hittar på B-sidan där. Men ändå. I Won't Bleed For You tycker jag är väldigt bra. Också. Får nämna någon där. Sen Coming In For The Kill. Det är hans andra platta då. Ska vi se. Där har vi
Facts of Love hette nog den största hitten tror jag på denna skivan. Jo, det var det nog ja. Det var nog den största hitten tror jag faktiskt. Men det är lite så här lite pop, lite synt, light synt, pop typ. Sen har vi prog. Kontakt, Hon kom över mon. Många tror att det här var Kontakts första skiva. Det är det inte. Det här är deras andra skiva. De gjorde nämligen, första skivan var en engelsk skiva de gjorde. Och så. Häftigt så. Så. Vad ska man säga? Jo, det har jag faktiskt två skivor i. Av samma. Det är nämligen så att den ena är skev. Speciellt på ena sidan. Men den har inte så mycket repor. Den andra är inte skev. Men ena sidan har mycket repor. Men medan andra sidan inte har det. Så att därför så har jag två där av den. Ja, kanske lite onödigt, men ja, så är det i alla fall. Sen tredje skivan heter Utmarker. De hade väl bara en hit egentligen härifrån som heter Fyrvaktarens dotter. Med en ganska sorglig historia. Det är också en sån här så. Här ser man, här finns texterna till låtarna också. Som man kan sjunga med om man nu vill göra det. Och nej men det är lite så här, det är prog, men det är också lite vispop, ja typ så. I en del av låtarna och det gillar jag, så att ja. Sen har vi Creedence Clearwater, de är klassiska. Cosmos Factory, många bra titlar här. Min favoritlåt är nog Who Stopped the Rain. Men jag gillar också den jättelånga versionen av I Heard It Through the Grapevine. Superbra låt där. Run Through the Jungle, också jättebra. Traveling Band, också jättebra. Alltså det är, ja, det är väl kanske någon enstaka låt som inte är sådär. Den här är ganska sliten. Jag har fått den av ett dödsbo så. Så jag har inte betalat för den, men i alla fall. Men den har en del repor, men ja, den spelar ändå tillräckligt bra för att jag ska ha den kvar. Sen avslutningsvis så har vi Cyndi Lauper. Två skivor med henne. Det här är hennes debutskiva. Mycket bra låtar rakt igenom tycker jag. Här ser ni några av titlarna på den. Men här har vi också en del. When You Were Mine är också väldigt bra. Shebop, All Through the Night. Yeah, som Mikael Rickfors gjorde en version av. Och så. Så att. Stabil första platta kan jag väl säga. Med, ja, i stort sett bara hits. Kanske någon filler, men ja. Hennes andra skiva då, True Colors, kom 86 kanske. Och där är ju den låten True Colors. Iko var ju sen med i den här filmen Rayman tror jag va? Var det väl? Ja, men. Också väldigt stabil skiva så, mycket bra. Så att, ja. Ja. Och det var om det skivor på C som jag tycker väldigt mycket om. Kanske ska jag göra en med singlar också, vi får se. Annars så gör jag video om skivor på D. Så jag hoppas att ni kollar på det också. Ja.